Från Coop Norrbotten Arena i Luleå, Luleå HV71, Johanne Tyrväinen. Tre mål mot HV71 tidigare under säsongen. Lika många har Brandon Shinnimin gjort. Två placeringar, 10 poäng skiljer lagen åt i tabellen. Välkomna till Norrbotten, till Coop Norrbotten Arena och kvällens enda SHL-match. Tedenby. Tedenby jobbar med Jonathan Andersson, lägger in den där i Fiskermöllgård. Pucken ligger där hos Radan Lens som får till ett avslut och det är blockerat nere hos Mård. Matchens första embryo i alla fall till målchans. Honka. Här är Julius Honka. De spelar i närheten av Orti och Honka kommer över där. Honka håller i fortfarande. Honka, där kommer avslutet! Stolpen, Julius Honka! Honka igen, vad gör han nu då? Bra spelat, här kommer Leo Komarov, men han överlistar inte Ortio den gången. Nästa skott Engsund. Fisker Möllgård istället för Laledja. Luleå fortsätter att sätta press till långa spelet är befriande. Tedemi spelar över den på andra sidan, här kommer... Inte många sekunder kvar nu, här kommer Einar Emanuelsson för den sista Luleå-möjligheten. Emanuelsson, Ortio är med längs isen. Klassisk Einar Emanuelsson. Strax 5 minuter andra perioden. Går fort. Här kommer Einar Emanuelsson. Oh! Riktigt! Strax 5 minuter andra perioden. Fort. Här kommer Einar Emanuelsson, riktigt agerande, hade kunnat bli ett drömmål av Einar Emanuelsson. Forsberg för Fisker Möllgård och spelar mot honom, han får ändå fram den här passningen och drömläge för Forsberg och jätteräddning av Mattias Mård för Shinnimin. Möter Laledja, vänder bort honom. Shinnimin trycker sig in framför kassen. Här är Fröberg. Får inte igenom skottet och den slås undan. Och det gör den inte alls. Den fångas upp av Engsund. Honka skjuter! Och Luleå gör 1-1! Mer från hemmalaget kommer kanske här. Sallinen, Berglund framför buren. Sallinen spelar där borta! Och då gör Jonas Rask 2-1 Luleå! Rätt mycket i offensiv zon för HV71, även om man inte skapar i stort sett någonting chansmässigt. Inte för tillfället i alla fall. Kempe får inte ut den där. Den här förlängningen ger i alla fall ordet avvaktande. En väldig mening. Här kommer Nick Shore för ett avgörande. HV71, han rymmer den i plocken. Mattias Mård rånar Nick Shore på ett avgörande för HV71. Vi var innan där. En smart droppass av Erik Gustafsson. Kanske kommer ytterligare en möjlighet här för Brendan. Var den där varianten? Connolly mot Vinjo i den här tekningen. 5,2 sekunder kvar. Det kommer ett avslut här för Honka! Och Luleå vinner! Luleå vinner med 2,5 sekunder kvar. Avgör Julius Honka!